har jag fått lite paket här som jag ska visa upp. Jag skulle väl säga att det är ett samarbete med Lohilo. Och jag är nu ambassadör för Lohilo. Framöver. Vi får se hur länge och sådär. Men jag ska visa upp vad jag har fått hem. Och så ska ni få en rabattkod. Det är Strawberry Blonde och Unicorn Dreams. Detta är energidrycker. Nästa paket. Lite andra smaker. Nej, det är lemonade, passion fruit mango, Bali Beach och peach lemon. Som ni hör så är ju alla smakerna rätt fräscha. Nästa paket. Alltså meningen var att jag skulle ha en unboxing här. För jag visste ju inte själv vad jag hade fått hem. Men jag kunde inte vänta så jag har redan öppnat dem. Nästa. Paradise och Pretty Passion. Jag älskar att förpackningen är så förbannat jävla fina också. En vit keps där det står Paradise. Fiesta nyss. Oh my god, Leon, usch vad det luktar. Nej, nej, nej. Nu ska du inte tjuva. Och någon grej med Lohilo är att de har ju tuggummi med koffein i. Bubble mint och sweet mint. Jag har ju då en rabattkod som ger 30% på allting förutom rea. Och den koden är den här. Och den koden kommer finnas framöver hela tiden. Så om ni ändå ska beställa någonting så använd min kod. Nu fortsätter vi vloggen. Jag är så trött på att vara förkyld nu. Att vi är sjuka. Leons näsa ringer hela tiden. Och han är helt slemmig. Och jag har varit lite hostig. Men det har blivit mycket, mycket bättre nu. Jag har ju köpt kläder från Mini Rodini. Och jag var så glad när jag hade köpt tofsmössan. Jag älskar ju den så mycket. Men efter en vecka så lossnade en boll. Jag sprang till en sybutik och hon var jättesnäll och sydde fast bollen. Vad hände igår? Jo, igår på Maxi så hade han tydligen tappat en boll till. Helt ärligt, jag hade fattat om jag hade slitit av i bollarna när jag tar mössan. Men nu gör jag inte det, nu tar jag liksom vid sidan för att jag vet att bollmössor kan vara. Men jag snälla. Jag fattar ju att det kan vara väldigt känsligt så. Men nu har jag ju inte gjort det. Så att jag känner att en mössa för 400 spänn. Som går sönder efter en vecka. Helt ärligt. Jag rekommenderar inte den. Jag vet inte om fler har haft problem med det. Men alltså. Okej, om det hade varit en mössa från typ Wish. Okej. Men inte när man köper en mössa för 400 kronor. Jag älskar mössan. Den är jättefin och så. Men jag kommer köpa från Giggamoja nästa gång. Det stod mellan denna och den från Giggamoja. För den har också med tofsa. Men den finns bara i mörkblå och rosa. Och jag kände att jag ville ha en svart. Men jag rekommenderar inte denna mössan. Nu måste jag ta en bild till Instagram med dessa grejerna. Jag tänkte att vi skulle öppna detta paketet tillsammans. Eftersom att Leon sover nu.
Nej. Be right back. Vi får helt enkelt öppna paketet tillsammans med min lilla suris. Ditt hår. Så söt. Mm. Ah, ja. Whatever. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, Leonito. Det är Adidas. Fokusen är på Leon som vanligt. Adidas. Falcon W. I love you from the first moment we met. Jag vill ha dessa jättelänge. Men jag har inte velat unna mig någon. Alltså jag unnar mig aldrig saker. Jag köper på grejer till Leon typ. Men så sonen. En ängel från ovan. Så var det 30% på Young Girl igår. På sneakers. Och jag bara okej. Och jag tänkte att jag ville ha ett par nya skor som jag kunde ha på klubben på lördag. Men jag ska inte ha dem. Alltså jag vet hur jag är. Eller jag vet hur jag var förr i tiden. När man inte kunde bete sig. Men nu är man ju mamma och sådär. Jag är lite rädd för att jag ska dricka. Men jag ska bara dricka svaga sidor. Men jag har inte druckit på 1,5 år så... Nu står jag här i köket. Jag håller på att göra lite mat. Jag ska äta potatis. Jag marinerar kycklingfilé. Och jag ska prova att göra champignonsås. Jag har aldrig gjort det, men ja, vi får se. Klockan är 6 snart. Så att jag tänkte att jag skulle avsluta vloggen här. För att som sagt, det är storm. Jag vill bara mysa med Leon. Och ja, man vet ju inte vad som, om strömmen kommer gå eller ja, jag vet inte. Men nu ska jag laga mat, mysa med Leon och så syns vi imorgon. Jag har precis gått en promenad med Leon för att jag tänkte att gud vad bra att du sover kvar i vagnen så att mamma kan passa på att duscha. Ser det ut som att han vill sova i vagnen? Nej. Okay, så jag tänkte att jag har ju vita gardiner, 2 så och sen har jag 2 vita gardiner så. Men nu har jag köpt 9 gardiner från Rusta och så tänkte jag sätta en längst bort där och en längst bort där istället för att ha så för att typ den här fläkten är i vägen och så. Och nu är den här gardinen så sitt still. Sitt still säger jag. Det är curry på den här gardinen av annan anledning. Nu orkar inte jag stryka så att jag ska bara testa och se. Var det spindelnät eller vad var det? Oh my god, får på dig. Jo. Let me be thought. Gave you everything. Helion! Thank you.
snart 8. Leon ska ha sin Mumin-pyjamas på sig. Jag ska byta om till muskläder. Jag ska äta mina linsbågar. Vi har varit hos mamma ikväll, ätit lite middag. Umgås med min lilla syster och Leon och jag gick hem i... Alltså det var typ storm idag också och... Alltså det snöade så mycket och det var så hemskt. Jag är så trött nu. Så jag längtar bara efter att gå och lägga mig. Hoppas att Leon känner samma. Tack för att ni har kollat. Vi ses snart igen. Somnat lite, så han får se hur länge han sover. Jag ska passa på och platta mitt hår så långt jag hinner innan han vaknar. Jag skulle bara städa, handla, sminka mig och sånt för att det går inte att göra när han är vaken. Jag tänkte fortsätta vloggen lite idag också. Inte hela dagen, men en stund. Så ska jag packa Leons väska för han ska vara hos mamma. För att idag är det no babies allowed här. Och så kommer min kusin och så ska vi lite girls night. Och så ska Leon sova borta för typ första gången. Eller ja, det är första gången han sover borta. Jag är lite orolig, men det kommer nog gå bra. Eller nej, det kommer nog inte gå bra, men jag vet ju att han är i trygga händer. Jag är lite rädd. Men jag hoppas att jag kommer liksom kunna koppla av ändå. Och släppa all stress om allting. All oro om allting. Så att jag bara kan liksom ta det lugnt. För att jag behöver verkligen det. Okej, så Leon har sovit över en timme nu. Ensam. What the fuck? Framsteg, alltså jag försöker ju få han att kunna sova lite ensam. Det kommer inte gå att få han att sova i sin säng ännu, men... Jag försöker i alla fall på dagarna få honom att sova lite ensam. Så får det gå som det går. I alla fall nu kollar jag på YouTube. Jag ska snart äta lite lunch. Sen ska jag och min syster Leon gå och handla lite. Och sen vet jag inte, det är bara hemma fix. Det är sån sol och det är nu man märker hur smutsiga ens fönster är. Jag måste be mamma hjälpa mig att putsa dem någon dag för att jag kan inte sånt. Och förresten, så här blev de här gardinerna. Jag tycker faktiskt det är helt okej. Jag gillar verkligen att det blir så himla ljust och fräscht. Sen kan det bli lite jobbigt för det känns som att man ser in mycket mer, men jag tror jag kommer ha det så här ett tag nu. Jag har packat Lens väska, alltså hans fina fjällräven har jag tagit fram. Och jag ska packa ner för att han ska bada hemma hos mamma och dem sen. Så slipper jag det idag. Hans snuttekanin. Som kallas Nini sen. Och i har han lite pyjamas, blöjor. Typ hela filmen blir kläder, strumpor. Och så vidare. Och så har jag packat ner ersättning. Hans sovfilt. Och så. God morgon! Är du vaken? Vet du, mamma har plockat fram lite mat till dig. Vi har fortfarande pyjamas på oss. Nu ska jag värma Leons mat.
ser man ens? Ja. Det är sötpotatis, morot och mörkpotatis. Som blir att keppo. Kan du hålla den? Tack. Nu ska vi gå och handla. Jag inviger mina nya skor för det är sol. Det är viktigt med bra kost när man ska dricka alkohol.